Hagen. Rosen och Mackan på E-car Expo. Kör vi.
Marcus. Va? Ja. Tror du kommer in eller? Nej, jag har en liten bil. Jävla liten. Jag ramlar ner i det. Gör man det? Ja. Det känns som jag sitter på golvet. Det känns som att man sitter på en liten utstickande bräda från en vägg typ. Check it out. Ja, sitter du bra här också eller? Fram sitter man jävligt gött. Fram sitter man är gött. Hopplöst. Hur känns det då? Det här har vi ju bättre baksäte. Bättre baksäte. Utrymmena. Det var ganska högt tak här. Tak är ju. Jag kör. Ja. Småspringer. Härligt, härligt. Oj, vilka lätta dörrar. Dittut. Dittut. Hej, hej. Det är någonting galet med matten också. Fel matten också. Den luktar konstigt, den här bilen. Så ja, familjen, känns det bra eller blir det en Zoe eller två? Två. Två stycken. Jag vill ha det då. Bara ta det. Kan jag ha så här. Ja.
Det är helt magiskt. Dags, Marcus, han lägger sig här inne i bil. Kan bygga en campervan, han har precis. Till och med 10 cm till där med fötterna. Ja, här är en massa plats. Gött om plats är det. Gött om plats. Saknar ljus här inne. Det får vi inget ljus. Va? Där. Den var inte snygg, men den finns. Okej. Gummimattan är I-Pace. Men det sjuka är att den gör ju fick. Jag vet inte vad jag ska göra av den här. Det är liksom så. Bra. Där bak lägger den. Då är det liksom öppet. Det ser ut som en... Det känns som en jävla gammal stekpanna som den var. Stekpanna? Man kan steka ägg på den kanske. Lägg den i solen ett tag. Nu vet inte jag, så ska den vara. Ja, kära tittare. Om ni vänder på denna så får ni, då går inte. Då får ni stoppa ner den där, eller lägga den där. Den är lite flimsig, men den är kletig. Så ni kan lägga grejerna. Här kan man lägga sin mobiltelefon om man har laddning, tror jag. Så. Och då glider den iväg hela vägen dit, försvinner och så drar den sig ut på sidan. Nej, det gör den inte. Snarkoff. Det här var ju fräckt. Kan vi spela musik? Så. J-Pace. Är det? Det heter Departure. Departure, jag går Departure. Meridan Sound. Ja, ah, det var fräck. Oj, ja, ah, bra. Ja, ah, bra. Ah. Vad är det här då? Oh, det är automagiskt. Nej, men helt okej, fast lite stift.